Jag är glad då. Tjena, heter Ludde Leikner och idag ska jag lära er hur man gör en Frontside 360 tailgrab. Och man kan ju först tänka på att komma in på lite hälkant, inte allt för mycket för du behöver ju inte snurra så mycket på en Frontside 360. Tänk på att poppa och vrid, kolla mot vänstra axeln. Och sen försök ta en grab, vilken grab som känns bäst, men jag har ju tail för det är cleanast. Jag kan inte säga eller? Jo, det kan jag säga. Ta tail för det är coolt. Sen kan du kan typ kolla, nej shit, då kan man inte alls kolla. Och så kan du kolla över vänstra axeln, spotta landningen. Sen är det i princip bara att landa. Du kan kolla lite bakåt när du landar också, det blir lättare så du inte får överrotation. Sen är det bara att claima, fast det får man inte göra. Du får inte claima. Du får bli glad bara. Ja. Okej. Okay. Kul. Cool.